Vad roligt att få vara i Hjortenbergskyrkan idag. Kul att se er allihopa. Oj, nu kommer det här för tungt. Mitt namn är alltså Patrik Öhlund och sedan 2014 bor jag i Eskilstuna och jobbar med Ibra. Och jag är gift med Lena och vi har två döttrar, Julia och Katja. Och jag är väldigt tacksam att få jobba i mission, för att jag tror att få möta människor som ännu inte har fått lära känna Jesus och få dela Jesus med dem, det kan inte finnas någonting bättre. Och jag ska försöka förklara lite grann om vad Ibra är. Kanske inte alla känner till Ibra. Ibra startades ju 1955 och man började sända från Tanger i Marocko. Och första gången man sände så sände man på 8 språk. Och sen har det här växt och det hette ju Ibra Radio i början. Nu heter vi bara Ibra eftersom vi idag använder all typ av media. I vissa länder så är radio det bästa mediet. Och i andra länder så är tv det bästa mediet. Medan det finns länder där det inte alls går att sända radio eller tv. Och då använder vi sociala medier. Och Facebook, YouTube, WhatsApp. Ja, allt. Bara för att vi ska kunna på ett relevant sätt berätta för människor om Jesus. Och i vissa länder så går det bara att sända på kort våg fortfarande. Och det är det bästa, eller mellanvåg. Och det är det bästa relevanta sättet. Och sen så... Ja, nu gick den för. Vi har 5 regioner. Från och med förra året så har vi 5 regioner. Förut så hade vi Västafrika, Östafrika som 2 regioner. Men idag så är de tillsammans som ett team. Men då har vi olika personer som jobbar, som är ansvariga för Västafrika. Och som Jan-Erik Nyman och Benjamin Nyman och så är ansvariga för Östafrika. Sen så jobbar vi även i MÖNA-området mellan Östern och Nordafrika. Och man skulle kunna berätta jättemycket om vad som händer, men på grund av sändning och så går det ju inte att säga så mycket eftersom det är känsliga områden. Vi jobbar även i Asien och Asien är jättestort och har över 5000 onådda folk. Och vi jobbar i många länder där. Och sen så har vi även jag arbete i Turkiet och Centralasien. Och där är jag ansvarig för Centralasien. Och det är ju de här länderna. Syfte och mål. Vår vision är att se en värld som följer Jesus. Och vi använder ju som jag sa, olika typer av media som verktyg för att initiera och stötta rörelser av lärjungar. Och vi samarbetar ju alltid. Så att vi jobbar ju oftast med lokala församlingar på plats. Eller med lokala mediaorganisationer. Till exempel i Kambodja så arbetar vi tillsammans med FIBC som sänder ut till över Kambodja. De sänder både på FM och på kortvåg. Och på FM-radion så når de ungefär 15 mil i omkrets och det är nästan 60% utav hela Kambodjas invånare. Och de har sett väldigt mycket som händer. För några år sedan så var Kambodja ett onått folk.
men eller tonat land, men idag så är man över 2% kristna i landet och därför så räknas man inte längre för som ett onått land. Och vi jobbar ju även i Thailand. Jobbar vi, har vi startat arbete där för över 50 år sedan tillsammans med, nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men det startades någonting som heter The Way of Life. Och det är ett radioarbete och de sänder över hela Thailand. De har även ett stort fängelsearbete och en distansbibelskola. Och det är över 1 miljon människor som har studerat i den här distansbibelskolan under åren. Och idag så startas det husförsamlingar, DBS, bibelupptäckargrupper på de här fängelserna. Och de har sett att när fängelsekunderna får möta Jesus så förvandlas de. Och därför så får de ingång till jättemånga fängelser över hela Thailand. Och vi vill nå de onådda folken som ofta finns i stängda länder. Och vi har verksamhet i ungefär 170 folkgrupper. Och i 123 av dessa så är antalet kristna färre än 2%. Och i många av dem så är det färre än 0,1%. Och det som räknas med 0,1% är, vi kallar det för frontier peoples. Alltså det är mindre än, det går nästan inte att fatta hur lite det är. Och vi vill göra detta på ett sätt att lärjungar gör lärjungar. Och så här arbetar vi. Vi har något som vi kallar för lärjungaresan. Och det är det börjar med bön. För att allting som vi gör måste vara impregnerat av bön. Vi måste börja och fortsätta och allt startas i och genom bön. Och sen så producerar vi material som är relevant för att nå människor. Och ibland så försöker vi nå ut till ungdomar till exempel. Så då producerar vi program som når den målgruppen. Och utifrån det så hittar vi vad vi kallar fridens person. Människor som är öppen att höra och att dela med sig av det de har hört. Och utifrån det så startar vi bibelupptäckargrupper. Och de här nu under corona så har det ju bara gått att starta såna här online. Så att till exempel, jag har ett vittnesbörd från ett land i Centralasien där vi jobbar tillsammans med partner och använder sociala medier. Och de har gjort att människor i landet kan, om de behöver förbön för någonting, så kan de skriva in. Och det, till exempel om de behöver bön för familjen eller för hälsa eller för ekonomi eller kanske någon förbannelse över deras liv, så kan de skriva in. Och det var en kvinna som skrev in till dem och sa att hon var sjuk. Och hon bad att de skulle be för henne eftersom att hon mådde dåligt. Och tillsammans med henne så började de läsa Bibeln online. Och när de läste Guds ord så upptäckte de att tårarna rann ner för den här äldre kvinnans kinder. Och de frågade om något hänt eftersom hon grät. Och då sa den här kvinnan som var muslim: jag vet inte, men när ni började läsa den heliga skriften så kom tårarna. Och de började ställa frågor till henne. Hon berättade att hon länge legat inne på sjukhus. Och hon hade cancer och svår diabetes. Men ett par dagar innan så hade läkaren sagt till henne att de kunde inte göra något mer. Och han skickade hem henne för att hon skulle få dö hemma. Och då hade hon sett den här reklamen på Facebook. Och hon skrev in att hon skulle be.
Och en av teammedlemmarna, hon började regelbundet att möta den här kvinnan online och skickade in bibelord till henne. Och ungefär 3 månader efter första samtalet så skrev hon till dem. Och så sa hon att tackade så mycket för förbönen. Hon berättade att hon nu var helt frisk. Gud hade mött henne där online. För Gud finns inga hinder. Och det arbetet de har startat sen förra året, så har de startat 10 online DBS-grupper som vi säger, Discovery Bible Studies. Alltså bibelupptäckargrupper på 3 olika språk. Och en församling har startats också utifrån det. Det här är ungefär det sätt som vi arbetar på. Och vi har sett väldigt mycket som händer nu de här 2 åren, corona. Och vi har sett, det har varit väldigt många människor som har sökt svaret. För att det har varit jobbigt. Och folk har sökt efter Jesus. De har skrivit in Jesus i sökmotorer. Och så har de kommit. Och fått möta Jesus. Och nu kommer vi in på det jag skulle vilja tala om idag. Och jag vill tala om att uppsöka de förlorade. Och jag vill läsa ifrån Lukas kapitel 19. Från vers 1. Jesus kom därefter in i Jeriko och vandrade genom staden. Och se, där fanns en man som hette Sackeus och var förman vid tullen. Och han var rik. Han ville se vem Jesus var, men kunde inte för folkskarans skull, ty han var liten till växten. Då sprang han i förväg och klättrade upp i ett mullvärsfikonträd för att kunna se honom, eftersom Jesus skulle komma den vägen. När Jesus kom till det stället såg han upp och sa till honom: Sackeus, skynda dig ner, ty idag måste jag komma och stanna i ditt hus. Sackeus skyndade sig ner och tog emot honom med glädje. Alla som såg det mumlade förargat: han har tagit in hos en syndare. Men Sackeus stod där och sa till Herren: Herre, hälften av det jag äger ger jag åt de fattiga. Om jag har bedragit någon ger jag honom 4 gånger tillbaka. Jesus sa till honom: idag har frälsning kommit till denna familj, eftersom också han är en Abrahams son. Ty människosonen har kommit för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Här i berättelsen så möter vi Lukas. Och vi får inte veta så mycket om Lukas, utan att han var förman vid tullen. Han var liten till växten. Och på grund av att han var förman vid tullen och jobbade för romarna, så kan vi förstå att han inte var så omtyckt av folket. Men den här mannen, han hade hört om Jesus. Och det hade tänts en nyfikenhet hos honom att få se vem Jesus var. Men han kunde inte se, eftersom han var liten till växten. Folket var för högt, så att han kunde inte se. Så vi läste att han gick upp till ett mullbärsfikonträd. Idag så finns det människor som inte kan se Jesus, eftersom det inte finns någon som finns bland dem som kan berätta om honom. Och jag, som vårt devis är att vi vill nå till öppna hjärtan i slutna länder. Jag tror att det finns tusentals, miljoner människor som är öppna, men de känner inte till Jesus ännu. Därför så vet de inte vem han är. Och det finns ungefär 17 000 folkgrupper i världen idag. Och 7 400 folkgrupper är onådda. De har inte en livskraftig församling nära sig. Ingen som kan berätta för dem om Jesus.
Det är 3 miljarder människor som är onådda. Det är 42% av jordens invånare. Till exempel uigurerna. Över 15 miljoner människor, där de flesta, som ni vet, bor i Kina. De flesta av dem har aldrig hört om Jesus. Men Jesus vill komma till dem. Det finns, i Kina så finns det ungefär 500 folkgrupper. Och endast 100 av dem har hört om Jesus. Endast 100 stycken, 400 av dem har inte hört om Jesus. Och 46% av dem är vad vi säger unengaged. Alltså det finns ingen som ber för dem eller vill gå till dem och berätta om Jesus. Eller tänk er Turkiet med 80 miljoner invånare. Och det kanske finns 8000 troende. Kanske lite mer. I forna Sovjet så finns det 254 folkgrupper som är frontier peoples. Alltså mindre än 0,1% kristna i forna Sovjet. Tänk om någon kunde gå till dem och berätta om Jesus. Jag tror att det då skulle tändas en nyfikenhet i deras hjärtan att se och komma till honom. Som vanligt, där Jesus gick fram så följde många människor honom. För att de ville se de under som han gjorde och de tecken som han gjorde och de ord som han talade med auktoritet. Och Zacchaeus, det står att han gick upp i mullbärsfikonträdet och för att se Jesus. Och då står det i texten att när Jesus kom till det stället såg han upp och sa till honom: Zacchaeus, skynda dig ner, ty idag måste jag komma och stanna i ditt hus. Jag tycker att det här är en sån talande berättelse om Guds karaktär, Guds kärlek till människorna. Tänk att Jesus tilltalade Zacchaeus vid namn. Hur kunde han tilltala honom vid namn? Antagligen, det kan vara hans gudomlighet. Men det kan också vara att han har frågat någon. Vi vet inte. Men han tilltalade honom vid namn. Och han känner dig vid namn. Han känner hela Nyköping vid namn. Men han känner också alla de miljoner, miljarder människor som finns i de här stängda, slutna länderna vid namn. Och han vill komma och besöka dem. Och vi ser två intressanta saker i den här versen. Det första är att Jesus bjuder in sig själv att komma och gästa Zacchaeus. Det är den enda gången i evangelierna vi ser hur Jesus inbjuder sig själv. Alla andra gånger så är det någon som bjuder honom. Men här så bjuder Jesus sig själv till Zacchaeus och han går dit. Och det andra är att han säger att han måste komma och stanna i Zacchaeus hus. Varje gång vi möter ett måste när det handlar om Jesus så är det en människas frälsning det handlar om. Vi hittar i Johannes kapitel 4 när Jesus har varit och predikat och så är han på väg tillbaka hem. Och då står det att han måste ta vägen till genom Samarien. Han måste inte ta vägen genom Samarien för att ingen jude ville gå genom Samarien. Men här står det att han måste ta vägen genom Samarien. Varför? För att han hade ett möte med kvinnan vid brunnen. Och genom det mötet så förvandlades inte bara kvinnans liv men hela den här stadens liv. Så Jesus måste gå och gästa Zacchaeus. Han måste också få komma in i uigurernas hjärta. Han måste också få kunna komma till alla de här onådda folken. Och han kommer genom dig och mig.
Och det står att Jesus skyndade, nej, Zacchaeus skyndade sig ner och tog emot honom med glädje. Men de andra som såg det mumlade förargat. Han har tagit in hos en syndare. Och jag ber att Gud ska ta bort ifrån mig fördomar som jag kan ha mot andra människor. Som hinder som gör att jag inte går. Och låt oss be Gud att han tar bort de här hinderna, de här fördomarna. Att gå till någon. Kanske någon utsatt här. Kanske en uteliggare. Kanske en av våra underbara flyktingar som har kommit hit. Grattis Abbas till uppehållstillståndet. Underbart. Och när Jesus kommer in till Zacchaeus hus så sker någonting med Zacchaeus. Zacchaeus blir förvandlad. Det sker en omvändelse i honom. Och vi ser att han säger att hälften av det jag äger ger jag åt de fattiga. Om jag bedragit någon så ger jag honom fyrdubbelt tillbaka. Så att han omvänder sig. Och Jesus säger sen till Zacchaeus, idag har frälsning kommit till detta hus. Men sen då säger Jesus här i vers 10. Till människosonen har kommit för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Tänk vad som skulle kunna hända när Jesus kommer till vår stad. Eller när han får komma till en folkgrupp som aldrig hört talas om honom. Han kommer att förändra människors liv. Han kommer att sätta människor som levt sina liv i kriminalitet fria. Tänk er när väckelsen kommer. Vilken förändring det blir i våra samhällen. Men tänk er också att det kan förändra samhällen där långt borta. Som idag lever i fruktansvärd misär. Be för Afghanistan. Tänk er hur de lever. Sedan säger det vi läste att människosonen han kom för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Du och jag är också kallade att uppsöka. Synonym till uppsöka är att leta reda på, hälsa på, besöka, gå till, kontakta. Det här är saker som var och en av oss kan göra. Vi kan skicka ett sms till någon. Vi kan gå och knacka på dörren hos någon. Vi kan söka och uppsöka. Och när det handlar om de här onådda människorna, onådda folken, så kan vi också uppsöka. Jag vet inte vad Gud har kallat dig till, men jag vet att du kan be. Läs på internet. Jag kommer ihåg första gången jag hörde om uigurerna. För kanske 25 år sedan, då sa man att det bara fanns ungefär 50 kristna bland uigurerna. Började läsa om uigurerna och började be. Så be och ta reda på. Kanske Gud kallar dig till någon av de här folkgrupperna. Varför skulle han inte kunna kalla dig? Alla de missionärer som har gått ut var enkla människor som sa ja till Jesus. Och idag så ser vi på många platser en frukt som har förvandlat samhällen. Se Afrika. Se vad det missionärers arbete som gick för 50 år sedan. Vilken skillnad det har skett. Gud vill använda dig. Gud vill använda oss allihopa. Vare sig vi åker långt bort eller om vi är här. Gud har en plan. Gud vill använda oss för att se en förändring här i Nyköping, i Sörmland, i Sverige, men också där långt borta. Och det här är någonting som jag tror brinner på många av våra hjärtan. Och be gärna för Ibra. Be
gärna att vi ska få göra det Gud säger åt oss. Att det inte får vara, att vi hela tiden ska vara ledda utav den helige ande. Att göra det han vill. Och be för de här länderna. Be gärna för turkbältet. Och de länderna som finns där. Ni kan också det finns möjlighet att stötta arbetet. Och sen kan ni följa oss på våra sociala medier. Både Facebook, sen Instagram och sånt. Där är det ofta varje dag så brukar det komma nya vittnesbörd om vad Gud gör, människors liv. Herre, vi tackar dig för den du är. Vi tackar dig för din nåd att din nåd är var morgon ny, Herre, att vi får följa dig, att du är trofast och du vill komma och besöka varje människas hem, Herre. Tackar dig för den här staden, tackar dig Gud för Nyköping, Herre. Tackar dig för varje svensk, varje annan människa som finns i den här staden, Gud. Vi tackar dig, du vill komma och besöka, du vill komma och hälsa på, Herre. Vi ber dig, Jesus, att du ska använda den här församlingen, Gud. Använd dem, Gud, till att se dig verka, Jesus. Tackar dig, Gud, för din välsignelse, för din ledning, Gud. I Jesu namn. Amen.